Energy. Hit music only. God morgon, det här är Vakna med Energy och välkommen tillbaka. Vår egen Arja Saijonmaa, Farao. Hej Farao. Det är inte Arja Saijonmaa vi ska prata om, utan vi ska prata om TV3s nya succéprogram Cirkus Magaluf. Ja, succéprogram får stå för dig. Jag älskar det. Cirkus Magaluf får stå för mig. Ja, och vi ska ju prata om min favoritbeef av alla beefar jag har haft liksom. Det här är ju Sveriges kanske mest missförstådda kille. Jag pratar om Adrian Montin. Är han missförstådd? Enligt han själv så är han ju väldigt missförstådd. För att han tog ju väldigt illa vid sig sist. Jag gick lite hårt åt honom i Paradise Hotel och kallade honom för en mobbare. Och nu är han alltså med i Cirkus Magaluf. Nu är han med i Cirkus Magaluf som är någon sorts liksom kompost av gamla Paradise Hotel-deltagare och dokusåpadeltagare. Ja, nu är han med där och blandar drinkar och ligger med brudar. Ja, och han levererar ju. Det ska jag ändå ge honom. Är det någonting han gör så är det att han ger valuta för pengarna åt TV3. Han låg ju redan första avsnittet. Ja, liksom. Gjorde han. Mindre tjafs, mer Adrian. Och det är han bra på. Ja. Men nu har han bytt bana. Han har ju gett sig in på musiken. Nej, han också. Ja, han har ju bett mig att bli lite av en mentor. Vilket jag vill också vända mig till Adrian. Du vet att jag har samma musiksmak som utvecklingsstöd och gamla. Jag är helt fel person att hjälpa dig alltså. Om du inte gör Sanna Nils eller Arja Saijonmaa, om du tolkar Mikis Theodorakis på finska, då kan jag hjälpa dig Adrian. Men det är också det jag kan alltså. Adrian vill alltså satsa på musiken och han vill slippa lite grann av den här Paradise Hotel-stämpeln. Ja, och det lustiga, det är så här, han har gjort en intervju och då väckte sig en intressant tanke med att det här är ett ganska vanligt återkommande fenomen när alla de som varit med i docusåpa och läs gärna Paradise Hotel då, att de kommer tillbaka efter ungefär ett halvår och säger så här: ja, det där gjorde jag när jag var ung. Nu har jag gått vidare och jag tänker att de åldras med en jävla fart i det där. Ja, det är flera månader sedan. Ja, nu ska han satsa allting. Nu har han gjort Cirkus Magaluf, det var det sista. Han stängde, han beskriver det så här, jag ska läsa upp hans citat här. Jag har stängt det kapitlet och gått vidare. Det där var någonting som jag gjorde när jag var ung och singel. Nu satsar jag allt på Jasse, det är alltså Jasmine som också har varit med på Paradise Hotel, och musiken. Säger han det här i intervjun? Det här säger en intervjun. Och det här är ju inte... Det jag skulle liksom önska Adrian, det är att han gjorde sån här ompa ompa studentflaksmusik. Läs liksom Mos. Jag tänker Samir och Viktor. Ja, Samir och Viktor, Mos, go, go, go Charlie, it's your birthday. Ja. Alltså vet, den musiken kommer funka perfekt. Han är inne på något sorts liksom att han ska bli nya Avicii. Ja, men man ska aldrig säga aldrig. Men alltså jag är så fascinerad över att han gjorde ju klart den här Magaluf-eländet i somras. Och nu har han alltså mognat och bara blivit som en helt annan människa. Men ska vi inte välkomna det? Är det inte bra att han har vaknat upp och kanske blivit vuxen? Jag hörde att han har slutat dricka alkohol också. Jo, absolut. Men jag ska säga så här, ränderna går aldrig ur. För det är också hashtag självgod. För jag tänkte så här, ja men okej, jag kan väl gå med på att träffa honom då. For that one selfie, hashtag sex på toa. Ni fattar själva. Så jag bara, ja men vi kan ta en fika. Och får tillbaka det här, det värsta mejlet som man kan få som bög. Ja, absolut. Jag tar gärna en fika. Men jag hoppas att du fattar att det här är liksom ingen dejt eller så. För att jag är straight. Men vad oförskämt. Och jag bara, nej men vänta nu här lilla du. Hashtag, det är fruktansvärt sexigt med självgodhet ska du veta. Jag är askåt nu. Vi ses på toaletten på Stureplan. Men vadå, tog han för givet att du typ ville ligga? Ja, men det gör de ofta, Titti. Jaså. Det är ganska återkommande fenomen med de där liksom... De har ju väldigt höga tankar om sig själva då. Ja. Nej, men vet du vad? De verkar ha väldigt låga tankar om homosexuella män som då tydligen ska ligga med allt som kommer i deras väg. I wonder why. För jag exakt. Så jag tror det lite får ni skylla er själva. I Adrians fall så tror jag inte att det gäller bara homosexuella män. Där tror jag att det gäller full stopp. Liksom. Allt ifrån kvinnor och män och småvilt. Alltså. Småvilt. Du, Farao, du behöver i alla fall inte vara orolig för att han ska höra av sig igen. För det kommer han inte att göra. Men vet du vad? Det tror jag faktiskt att han kommer att göra. Mest, med ganska stor sannolikhet så kommer han att göra det. Då har han ingen självrespekt överhuvudtaget. Nej, men det kan kanske hända att han vill höra av sig. Förlåt att jag förlämpade dig, Farao. Det kan ju faktiskt hända nu när han har bytt liv och blivit vuxen och allt vad det var. Hör inte av dig till Farao. Men du får gärna höra av dig till mig om vet du vet vad jag skulle tycka var ganska kul? Nej. Det vore om han blev väldigt kristen. Det vore en lite oväntad vändning. Det får dock så på kanalen som har kommit ut. Ja. Det var ju
hon, vad heter hon? Jag glömde bort namnet på henne, men hon som gjorde ganska stor succé som Scandal Beauty i Big Brother ett år. Mm. Hon gick ju raka Carolina vägen. Nej. Det här var någon annan, Emma eller vad hon hette. Hon gick raka vägen från Big Brother huset rätt in på Jehovas vittne. Och det är ju en lite roligare vändning. Ja, det är en lite mer oväntat. Det är en mer spännande resa. Att han släpper frikyrkomusik med Roland Cedermark, typ sånt skulle jag aldrig tyckt var lite. Ja, precis. Det hade varit lite mer oväntat. Roland Cedermark, han släpper ju bara musik med gayporrstjärnor. Har vi pratat om tidigare i det här programmet. Ja. Ja. Nu tycker jag, nu har ni tappat mig, måste jag känna. Ja. Ja, det är ett sidospår. Ja. Förlåt, ja, vad var vi? Nej, men då så, Adrian, lycka till med musikkarriären. Exakt, jag hoppas att vi hörs på studentflaken i sommar. Jag kollade på Spotify och på YouTube. Det finns ingen låt utgiven ännu med honom. Nej, men den kommer. Den ligger i kölvattnen. Ja. Men jag är ju fortfarande, alltså Adrian, I hate to bring it to you, men jag är ju alltid and will always be Team Moose. Ja. Moose will have a very special place in my heart. Han är typ den snällaste människa jag någonsin har träffat. Han gör ju faktiskt ganska sköna låtar också. Men han är också världens skönaste människa. Ja. För oss 3-4 personer som aldrig har tittat på Paradise Hotel så är det här nu. Det här ämnet är så dött nu. Men då så, vill du att vi pratar lite mer om Arya Saijonmaa? Alltså, ska jag välja mellan de här två, då tar jag Arya, det kan jag säga. Men där är tiden ute, så vi säger tack för den här morgonen, Faro. Du får en applåd av oss. Hej då! Hej, Faro här. Kan ni inte heller få noga alla mina klipp? Glöm inte att ni kan prenumerera. Då får ni meddelande om när det finns nya klipp ute.